Var det puderdosa? Jag ska. Ja, för sminket. Smink och hår. Det har vi inte på online tyvärr. Nej då. Hej! Hej! Sonja, välkommen till Mello-appen. Tack så mycket, tack. Du postar ju flitigt där i Mello-flödet. Jag kom igång lite. Ja, ja faktiskt. Det är jätteroligt. Man får ju vara på sina socials. Ja, men precis. Jag tyckte jag var så här woohoo när jag skaffade Instagram. Ja. Facebook har jag haft ett tag. Men Instagram har jag haft i några år bara och tyckt liksom, yeah, nu har jag Instagram. Och sen när man liksom har fattat allt och kommit igång med det, då kommer det tusen andra grejer. Men då känner jag att nu har jag landat lite i det, men då kom den här Mello-appen. Men nu har jag kommit in i den med. Vad blir näst? Är det TikTok hennes? Dansa och mima. TikTok låter som något som jag vill äta ur en liten godisask. Ja. Så det jag håller TikTok är inte för tjejer som dig och mig. Det är inte det va? Nej, det är lite mer så här 12-åringar kanske. Ja, då får de hålla det. Då är det snart min son som kommer då, som är 9. Han kommer väl snart då. Mm, det tror jag. Prata om det. Vi har lite följarfrågor. Ja. Hur många gånger har du varit med i Mello under Troja? Vad sa du nu? Under Troja? Undrar. Jaha, Troja. Under Troja. Jag bara, undrar vad Troja. Vad är det? Troja, det låter nästan som jag blev kallad när jag var liten. Tonna. Som min lilla syster till mig. Tonna. Gulligt. Ja, men Troja, du undrar hur många gånger jag har varit med. Och då måste jag tänka efter. För att jag har ju, det här är fjärde gången nu som jag kommer att tävla som soloartist och sjunga. Men jag har ju varit med också som låtskrivare. Mm. Dels till mina egna låtar, förutom den första, 2006. Men då tävlade jag som låtskrivare till några andra, 2006. Då var det The Poodles. One night of passion, one night of hunger. Har du skrivit den? My attraction is getting stronger. Ja, texten. Så bra låt. Ja, och Jakob har faktiskt också varit med och skrivit i den texten också. Mm. Men den låten har jag skrivit då till dem. Och sen så... eller var det med och skrivit. Och sen har vi Shirley Clamp har jag skrivit till. Eller tillsammans med till henne. Och, det är stora till, namn, det är stora namn. Svante Thuresson och Anneli Rudé har jag också varit med och skrivit till. Så ett gäng gånger, men tävlat så blir det fjärde. Fjärde gången som solist. Sen har jag varit med och körat också både i Melodifestivalen och i Eurovision. Vilken? För Litauen. Och det var 2005. Det var så kul. Ja. Men vi behöver inte prata om hur det gick i tävlingen. Det lämnar vi därhen. Men det var kul i alla fall att tävla med bästa Litauen. Ja, det var väldigt kul. Ja. Men är du nervös då? Du säger bästa Litauen. Har du påbrå därifrån? Nej, jag tyckte det lät kul bara. Ja, jag tänkte, hon är från Litauen. Nej, jag har varit i Estland en gång. Det var kul. Ja, ja. Mycket bra. Och där kan man åka alla skor kan jag säga. Kan man? Kiev, vi hörs. Vi ses alla i Kiev. Alla går i klackskor. Så de vet ju hur man gör klackskor också. De är sköna till och med. Mm. De är sköna och jättebilliga. Men du skriver lite om klackskor på din, där på din sida i Mello-appen. Ja just det, för jag radade upp dem lite grann. För jag letade efter hyllor och så såg jag att det fanns stora fönsterbläck där. Så att det där fick agera skohylla nu. Och du glömde dina träningsskor och då skulle du springa i stilettos. Yes. Alltså du är en klacktjej. Jag måste ju vara det nu då. Och träna i klackar. Nej. Men du får inte ont. Alltså om jag ska, jag har ju aldrig tränat i klackar så vi får ju se hur det går. Nej, men jag menar i övrigt att ha klackar. Nej, men ja det gör ont efter ett tag, det gör det ju. Det är inte skönt att gå i klackar länge, men det beror också på om de är från Kiev så kan man gå i dem längre. Glöm aldrig det. Nej, sköna skor kan man gå i länge, men vissa har jag som jag kan gå i lite längre. Vissa kan ha i en kvart och sen vill man aldrig se dem. Så kan det vara. Men är du nervös nu då inför din fjärde tävlan? Jag är väldigt laddad. Väldigt, och jag känner för varje timme att man blir liksom... Det händer saker i kroppen. Jag märker när jag sover. Ja. Att jag förmodligen sover jag förhoppningsvis också lite djupt emellan de här lättare sömn. Ja, skoven. För jag märker att jag vaknar flera gånger och är liksom pigg. Det händer inte att jag vaknar pigg på morgonen. Nej. Så nu är det som att kroppen är så här, ja, jag är beredd. Jag är med. Var ska jag vara nu? Ja, okej. Okay. Så jag märker att den är verkligen... Jag vill bara ut och köra. Men inte köra. Typ mardrömmar och så? Nej, jag är inte mardrömsnervös. Nej. Det är jag inte. Och jag måste säga att både med tiden och med erfarenheten så kommer ju också ett visst typ av lugn med det också. Det måste vara häftig känsla. Ja, så det är mycket av det som jag hämtar lugn i. Ja. Så jag känner mig inte jobbigt nervös. Däremot vet jag att jag kommer stå och få lite frossa innan... Frossa just nej, men lite så här man känner att man nästan fryser fast man inte
är kall för att ja, man taggar till och liksom, kroppen är liksom lite ja. Nervös. Vissa säger ju typ att om man inte blir nervös, då är det något som inte stämmer. Men ja, så den dagen man inte känner någon nervositet, då kanske man ska göra något annat. Om man inte ja, känner någon nervositet alls, det känns lite så. För jag menar, det är ju en anspänning och det känner jag alltid. Och jag är mer eller mindre nervös beroende på hur förberedd jag är. Liksom. Mm. Och här är det ju så många moment, vilket ökar nervositeten. Men det är också så många repetitioner, mm. vilket också ökar tryggheten. Så när vi står där på lördag, man nöter låten och kamerorna ska göra sitt, ljuset. Alla sitter ju med sitt enorma schema mm. och som ska få ihop allting. Så det är ju en enorm apparat. Med 3 minuter när man ser på en låt i rutan, det är ju fantastiskt. Men bakom det ligger ju timmar och veckor av arbete ja. Från flera personer för att... Lyssna för att ska... på... Du får tipsa om Mellopodden. För då snackade vi med en sångcoach sist. Och hon bröt ner de här 3 minuterna i vad det faktiskt innebär för artisten också. Ja. I form av, du kanske kan sjunga låten perfekt i en studio. Men då har du gjort omtag på varje del. Det kan du göra. 3 minuter, det är inte alla som övar hela 3 minuterna. Nej. Fast det börjar närma sig, det är också en utmaning. Mm. Att ha ett ansikte när man sjunger och massa sånt. Ja. Så det är väldigt bra att höra just också att du säger det. För att som tittare så tänker man ju inte alls Man vet kanske inte allt det här jobbet bakom. Liksom. Det är otroligt mycket förberedelser. Och det är varenda sekund ska stämma ihop med kameran, med ljudet, med det, med ljuset. Med liksom varenda allting. Blick liksom. Ja, det är ett enormt maskineri. Det är häftigt. Ja. Är det något särskilt moment i låten som du känner dig nervös inför? Som är lite extra så här? Något speciellt moment i låten? Jag vet inte om det är något speciellt moment. Jag har ju ingen så här dödslyft eller någonting sånt där. Nej. Som man skulle kunna känna är lite kritiskt läge. Men, dödssteget. Precis, inte än. Vi kanske hinner lägga in. Rumpchocken. Ja, rumpchocken. Nej, det finns inget som jag är riktigt nervös för. Det kan jag inte säga. Utan däremot är jag väldigt spänd på repet imorgon när ljuset kommer till. För jag har en fantastisk kreation på mig. Alltså jättefina kläder som kommer att leka med ljuset kan man säga. Och det blir väldigt fint. Så det vill jag, då, jag vill att det ska få komma till liv, komma typ till liv också. Imorgon. Som visionen är. Ja, precis. Jag. Exakt. Vad kommer du ställa sångfågeln efter att du vinner Mello? Mm, ja, det bra fråga. Så. Kanske bredvid min rockbjörn. Kan hon få bli kompis här. Björn och fågel. Ah. Mm. Jag skulle ha hetat Björn om jag hade blivit kille. Fick jag veta av min mor. Är det så? Han skulle ha hetat Björn. Björn och vad du kallade dig när du var liten. Och sen så blev jag en sångfågel istället. Totta. Nej. Va? Vad var det din syster kallade dig? Tonna. Tonna. Totta. Mm. Det blir jämte rockbjörnen då helt enkelt. Ja, precis. Vi ska se. Har vi någon mer fråga där? Vilken är din favorit mellolåt genom tiden? Mm. Alltså det där kan skifta lite märker jag. Men, det beror på humör. Ja, både humör och kanske ålder. Jag vet inte. Ja. Nej, det finns flera som har varit så fantastiska. Hur gammal du känner mig. Ja. Men en låt som jag faktiskt... Det finns många som sticker ut. Men en som jag vet direkt att jag blir så genomlycklig när jag hör. Och blir så här, jag vill bara stå och dansa. Det är faktiskt Arvingarnas Eloise. Det är en riktigt, riktigt tokfavorit. Alltså. Jag älskar den. Jag tycker den var så här, när jag hörde den var det så här, det är den bästa låt jag hört. Ja, den har något visst. Ja, men den har det. Och glädjen och de sjunger så grymt. Och den outputen och melodin och texten. Och den längtan som finns där i och allting. Den är underbar. Underbart. Mm. Vi fick en annan fråga om hur det är att känna sig som det lite mer erfarna gardet på lördag. Mm. Alltså, just det här med tiden och erfarenheten gör ju att man känner... Jag älskar ju att få känna... det känns ju skönt att man känner trygghet i det vilket gör att man kan unna sig själv att njuta lite mer. För ju mer man oroar sig över, ju mer man tänker på, ju mer man inte har koll på, desto mindre tid och möjlighet finns det att njuta. Mm. Och jag känner att jag njuter mer än någonsin nu. För att jag har möjlighet att göra det. Ja. Men vad händer med tävlingsmomentet när man har gjort det flera gånger? Är det samma nerv med det? Eller är det mer typ att man vill visa låten och sen är det... Vad tänker du på när man har gjort den flera gånger? Nej, men jag menar, du har ju varit med så många gånger nu. Ja. Eller flera gånger. Ja, du tänker så. Ja. Och trots erfarenhet är tävlingsmomentet samma nerv. Ja, men jo. Men det skulle jag säga att det är. Mm. Det är en viss nerv att alltid när jag ska in på scenen. Och alltså, så är det en anspänning och nerv. Och det gillar jag. Och det är väl lite av kicken också. Det här med att människor...
överlag vi mår bra av kickar. Och det kan ju vara bara likes på ett inlägg. Det är en kick att någon har tyckt, någon har gillat. Liksom. Någon gillar mig. Ja, och just för mig är det väldigt starkt med just musiken. Och möta publiken, gå in, trigga mig själv. Det är lite gå utanför sin comfort zone att gå in. Och ibland kan man bli ganska nervös innan man ska in på scenen och sådär. Och det är ju någonting som känns lite jobbigt. Och så är det så här, så gör man det ändå. Och så kommer man över den där tröskeln. Och varje gång så känner man sån lycka när man gör det. Då kommer kicken. Ja, då kommer kicken. Och jag känner, och det här är stort med Melodifestivalen. Man når ju så många människor. Mm. Och du har tre minuter på dig. Och sen är det nästa. Du måste leverera. Mm. Och där, så det är ju extra anspänning. Mm. Helt klart. Så det är det är kul ändå att det finns kvar den där nerven fast man är erfaren liksom. Det kommer aldrig ifrån. Men stort lycka till på lördag. Tack. Ha det så roligt också. Ja, och tack för era frågor. Vi kommer se mer av Sonja Lén i appen såklart. Ja, den är Kifal Lén och i våra sociala medier. Ja, sociala medier. Ja. Och på lördag såklart. Ja, och på lördag. Hej då.